Det finaste någon har skrivit till mig är: vill du se honom slak? Och så de här då, storkukslund, skickar någon sån här. Jag bara... 0% tror jag blir tänd på det. Det hade ju alla symptom på Addison. Och jag stod på mig, de lyssnade inte, jag var dying och jag hade rätt. Alltså, jag förlåter dem aldrig.